stat. Klart. Ett. Två. Kör. Stotten har gått i lopp 10. Invändigt finns ett Quantum Rock. Bakom nu nummer 2 Janky Bowler. Först i andra spår nummer 3 Urbion Face. Som 4 har vi nummer 5 Otega Bob. Följs av nummer 4 Wasted Time. Os. Där bakom nummer 6 Lilsacke. Och avslutar fältet gör 7 In Your Dreams. Ledande nummer 1 Quantum Rock kommer upp till 500 meter på en 14,5. Har i ryggen nummer 2 Janky Bowler, som 3 nummer 3 Urbion Face. Där bakom finns nummer 5 Otega Bob, följs av nummer 5 Wasted Time Oz. Ut i andra spårbiten är nu nummer 6 Lilsacke, som blir första häst i andra spår. Och liten lucka till 7 In Your Dreams. Favoriten 1 Quantum Rock bestämmer tempo till ledningen tillsammans med Stefan Persson. Är på väg upp till 1000 meter på en 15,9. Tvåa nummer 2 Janky Bowler, som 3 nummer 3 Urbion Face. Nummer 6 Lilsacke finns som första häst i andra spår. Där bakom nummer 7 In Your Dreams. Fjärde invändigt, nummer 5 Otega Bob, avslutar jag 4 Wasted Time Oz. Quantum Rock har alldeles strax 700 meter till mål. Har i ryggen nummer 2 Janky Bowler. Först utvändigt en bit ner nummer 6 Lilsacke. Tredje på invändigt för 3 Urbion Face. Andra par utvändigt, nummer 7 In Your Dreams. Där finns också nummer 4 Wasted Time Oz. Avslutar fältet gör 5 Otega Bob. Då är det galopp för nummer 3 Urbion Face. Men tittar vi på den där framme så är det nummer 1 Quantum Rock som nu lämnat upp ett par längder ner till nummer 2 Janky Bowler. I spåren försöker nummer 7 In Your Dreams, men det är många längder att hämta in på ledande nummer 1 Quantum Rock. Stefan Persson, han är på väg mot en enkel seger. Han kommer att vinna lopp 10. Hästen heter Quantum Rock. Diskvalificerad nummer 3, Urbion Face. Thank you.
Resultatlopp 10 V3 3 Lantmännenmaskins tre gånger serie. Här segrar på gamla nummer 1 Quantum Rock och Stefan Persson på segertiden 14,4. På andra plats nummer 2 Yankee Bowler Anders Axelsson och tre nummer 7 In Your Dreams Viktor Rosleff. Ordningsföljd mål 1 2 7. Quantum Rock är uppfödd av Högtorps gård aktiebolag i Stjärnhov. Det är KM Hästfarm i Holm aktiebolag och Roll Cure Invest aktiebolag som äger. Tränar och kör av Stefan Persson. Och då hälsar vi Stefan hjärtligt välkommen in till vinnarcirkeln tillsammans med nummer 1 Quantum Rock. Quantum Rock avslutar tävlingsdagen och vinner lopp 10. Tränaren Stefan Persson, han körde idag och det blev en enkel seger. Här kommer Stefan. Gratulerar. Tack så då. Hur många raka kan det bli? Ja, det har börjat bra i alla fall. Så. Ja, jag är fantastiskt nöjd med hästen. Och det är inte bara att han tävlar bra utan han uppför sig jättefint när han reser. Han är lugn och fin och ja, gör i stort sett allt rätt tycker jag. Jag tyckte det var mycket bättre bara jämfört med senast. Intryck och allting. Ja, jag tycker inte han var så dålig senast heller. Han sprang 11,5 sista 800 senast. Så. Men han var fin båda gångerna, men det är klart att det blev lite mer tryck, han lite mer spänst nu när han har fått ett lopp i kroppen. Hur lätt var det idag? Ja, det var väldigt lätt. Vad säger du om egenskaperna framöver? Nej, men han är ganska komplett tycker jag och går ju väldigt basic utrustad med lite halvtunga skor och sådär. Det är en väldigt, väldigt stor häst som kommer säkert få sina problem med det någon gång, men ja, det driver bra för han känns väldigt smidig för sin storlek. Jag gillar han skarpt. Ja, du ser väldigt nöjd ut. Jo, oh, men vilken tränare skulle inte vara nöjd med en sån här häst. Jag tror det är, ja, han är bra. Grattis. Tack. Och då ska vi ta och hylla vinnaren i lopp 10. Andra raka segern för Stefan Perssons nummer 1 Quantum Rock. Resultatlopp 10 här segrar då nummer 1 Quantum Rock på segertiden är 14,4. På andra plats nummer 2 Yankee Bowler och 3 nummer 7 In Your Dreams. Vinnoddset på Quantum Rock 1,44. Platserna 1,10, 1,58 och 1,12.